undrat vad detta tecken har för mening. Men det är något endast få personer vet något om. Förstå att detta är något man inte kan prata öppet om. Av pressen och utfrågade av TV. De bad oss berätta dess mening, men vi vägrade. Vad betyder W? W, vad är det? Det är ingen som vet vad W är, vad är det? Flyter runt i världen, vi stannar i Sahara. Men även där hittade de oss. Förstå att detta är något man inte kan prata öppet om. W funkar överallt, till och med i Mellanöstern. När talibanerna ropar svarar vi W. W, W, vad är det? Det är ingen som vet vad W är, vad är det? Vad du vill be, vad är det? Inte ens Julia vill, vad du vill be.